Jag ska tolka följande förändringsfaktor som en procentuell ökning eller minskning. Jag gör om det här talet då i decimalform till procent. Så jag har 0,997 är lika med 99,7%. Och sen så tar jag mina 99,7% och drar bort mitt startvärde som är på 100%. Och då får jag här minus 0,3%. Så det motsvarar alltså en minskning med 0,3%. Så svar motsvarar en minskning med 0,3%. Och jag skriver alltså inte med minustecknet här, för minustecknet talar ju om att det är en minskning. Hade det varit ett positivt tal här så hade det blivit en ökning.